Freedom Challenge is on the way, my friend. Ta hela, allt ihop. Ja. Ja. Du sprutar ut på mig för fast du sprutar kanel. Annars brukar jag spruta andra saker på dig. Du har inte slagit ner någonting än ju. Alltså, det är väl det där. Tänk dig att det är en saftig god kanel. Vad ska jag svälja? Smaka bulle. Smaka bulle. Fucking god, jävla fit fuck kunde. Jag hoppas att fan gjorde ont alltså. Åh! Oh! Vad fan jävla frida jävel! Kommer du slänga den fucking jävla minigrisen på mig? Fan jävla frida fan! Fan! Fan är den äckliga jävla telefonen. Jag svarar bara. Fan om det. Seriöst, ta en bra titt. Är du säker på att du väljer... Är du säker på att du väljer... Amazing? Jag kan tänka mig, jag skulle gärna också den här tanken. Ska jag bara ta dem då eller? Hoppas att den kan tanka. De måste gå snabbt. Den kan tanka. Ja, gott. Hyvla. Får jag en spya nu då? Inte jag med. Jo då, det är det visst. Persika eller spya? Spya! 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 Ja! Nej! Nej! Ja, kör en spya du. Nu får CartmenS en spya. Snälla fucking gode gud. Ja, alltså. Spya! Jävla fuck you, jävla fitt, jävla chatt. Karma! Det här är karma. Det här är ju karma. Jag blir så glad. Där kom det. Snorkråkan, den är faktiskt inte så jävla dum alltså. Jag skulle kunna tänka mig en ask snorkråkan lördag kväll. Ja, spotta på mig bara. Kan du cykla eller? Bara lite spya. Vad är det? Spya! Nej, det var det. Jo, det var det visst det. Här, den där. Så där var det på mig när jag tog min spya. Så exakt här landade när jag tog fucking spya nyss. Ja, där landade den. Ja, men det här är persikan då. Nej, nej, nej! Du får inte spotta ut! Jag spottar inte ut! Du får inte blåsa på mig, jag kommer spy på dig. Gott. Ja, tjena, min namn är Rejo nu. Och jag ska nu sjunga mig och spela lite. Yeah, min namn är Rejo, ja. Jag har en liten mage. Jag kan spela den med min musikhand. Och det låter mycket bra. Hej, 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 Rejo, hej. Mitt är en son, vad är det jag? Ja. Min är en sen och hula en pe. Rejo, hej och hej. Kitos. Ja, du har gått vidare. Det var det bästa jag har hört på läget. Ja, bästa på läget. Grattis, Rejo. Grattis alltså. Tack.